Hej allesammans, jag gör en video, vlogg, sak. Jag ska bara svara på några frågor från Hoverse, som jag spelar. Jag heter L-I-S-S-Q där, fall under. Men jag har fått några frågor av några fans visst. Men då svarar jag. Favoritaffär, jag vet inte, jag gillar väldigt många typ sminkaffärer och allting. Alltså Emil, nu kommer Emil, min brorsa. Nej men du får, Emil ska du synas, vill du det? Okej, okay, han förstår det. Så, favoritnummer. Jag har inget favoritnummer. Jo, jag är 11, äntligen. Jag är typ 11 som varje år. Hur gammal är din hamster? 1 år och januari, februari, mars, april, maj, juni och 5 månader. Vilket stall ledde du på? Vad var det här? SDRK. Synsunds ridklubb alltså. Och sen så, vad var det med? Så, nej, Emil, kasta inte! Ah! Och sen så rider jag också på Hilmer, husbacken. Missa. Jag vet inte vad den är. Vad hatar du mest? Jag vet inte. Vad tycker du, Emil? Vad hatar jag mest? Nej, men jag hatar inte så mycket. Dina videos är bra. Fortsätt att göra såna. Tack så mycket. Eller, ja, tack så mycket. Tack. Emil ska kasta någon sån sak. Men det var hennes frågor. Nu ska jag fråga på andra frågor. Svara på annat. Emil ska attackera mig. Lite frågor till. Det är från Hoverse. Hur var det på Ullared? Det var gött det. Var det stort? Men ja. Är det något du tipsar att köpa till de som åker dit? Allt de ser kanske. Träffade du många som ville ha din autograf? Jag vet inte. Vad är det med? Det var många som ville komma fram och typ ta kort. Det var någon som ville ta kort och sånt. Dina shorts som är stjärnor som är från... Va? Dina shorts som är stjärnor som är ifrån på är stjärnorna röda och blå. Är de blå och mörkrosa? För dina videos ser de rosa ut. Men när jag var på Kurus så var de röda. Nu fattar jag inte det. Men de stjärnbyxorna. Då är det så att de är blåa och röda, bara så vet. Just so you know that. I fall, sen så... Det var ju sens frågor. Wow. Men det var en snabb videoblogg. Jag måste kolla så att jag kollar där. Sen så... hej Lisa, din kanal är superbra. Och du är så söt. Tack så mycket. Tack så mycket. Nej men tack så hemskt mycket. Säger jag då. Men det var typ det här. Och hon lade en snabb videoblogg. Typ innan läggdags. Nu är klockan typ 20 över 11. Så jag tänkte dra till sängs. Dubbada. Nej men. God natt. Och puss på er.